Hopp hopp älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort hopp hopp hopp. Och gömma sig kan han oj oj. Hopp, hopp. En glassvagn står parkerad vid Hopp Hopps hus. Myrorna försöker stjäla glassen från den. Det tycker inte fåglarna om. De vill leka med sin leksak själva. Hopp, hopp. Vad finns det för smak på glassen? Jordgubb och banan. Oj, hack hack välte vagnen. Det är ingen bil, det är en vagn. Fast en vagn har också hjul. 1, 2. Tre, fyra. Fåglarna har väldigt roligt. Vagnen rullar runt som deras bilar. Och de kan putta den och ge varandra skjuts. Framåt! Nu kör vi! Yippie! Stopp, hack, hack! Du kan inte klättra upp där. Pang! Hur gick det, hack, hack? Hopp Hopp ska laga vagnen nu. Vilket är hjulet? Vi tittar på hjulen som sitter kvar på vagnen. De här. Ja! Fånga hjulet, hack, hack. Så! Gick det inte? Hack Hack var inte stark nog. En hammare! Bra tänkt, Hopp Hopp! Pang! Och klart! Bra gjort, fåglar! Nu kan vi leka glassförsäljare. Ställ i ordning allting. Glass i strutar. Klubbor. Och leksaksisglass. Och ett parasoll mot solen ovanför, så att inte glassen smälter. Glassförsäljaren Hopp Hopp sätter fart. Och Hack Hack följer med. Skynda dig! Glass! Klubbor! Isglass! Myror, vill ni ha isglass? Det vill de inte. Hack Hack bjuder en nyckelpiga på glass. Hon vill inte ha. Fåglarna bestämde sig för att vara sina egna kunder. De låtsas äta leksaksglass. Hopp Hopp. Vart ska du? Uggleungen har hämtat riktig glass från frysen. Hack Hack, den här är till dig. Ska vi dela med myrorna? Här finns det glass till alla!
Bra gjort, Hopp Hopp. Hoppas det smakar gott. Hopp Hopp älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp hopp hopp. Och gömma sig kan han, oj oj. Uggleungen Hopp Hopp. Hej Hopp Hopp. Hej hej. Uggleungen välte tornet med bollen. Vad duktig han är på att träffa. Pyramiden har splittrats i små bitar. Röd. Gul. En halv grön boll landade på snigeln. Hopp Hopp samlar ihop leksakerna. En halv boll, boll. En grön vinge. Hack Hack har räddat snigeln. En halv boll, boll. Hopp Hopp vill göra en grön boll. Men var är den andra halvan? Ska vi leta efter den? Den är inte bakom busken. Myror, har ni sett en halv grön boll? Nej, det har de inte. Vem kan ha den? Där är din leksak, Hopp Hopp. Hack har gjort en hatt av den. Två hattar. En halv boll, boll. Och om man ställer bollarna ovanpå varandra får man en trafiksignal. Snigeln, stanna när det är rött ljus. Gult ljus. Var beredd. Grönt ljus. Iväg nu, snigel. Trafikljuset är grönt. Hopp Hopp tänker rulla den röda bollen ner för rutschkanan. Bollen har delat sig i två delar. Och Hack Hack rullar två bollar samtidigt. Men var är uggleungen? Hack Hack, kan du se honom? Hack älskar överraskningar. Vad tror du det är inuti bollen? Kan du inte öppna den? Bollen är öppen. Det finns en traktor inuti. Traktor! Hopp Hopp bygger något. Vad är det? Det är torn. En, två, tre, fyra, fem, sex. Det är torn gjort av sex delar. Kör nu, traktorn. Nu kan vi bygga tornet igen. Hopp Hopp älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp hopp hopp.
gömma sig kan han, oj oj. Uggleungen hopp hopp. Det regnar ute. Vem är det som tittar ut genom fönstret? Ser du det? Hej hopp hopp. Titta. Det faller vattendroppar från himlen. Himlen är mörkt, mörkt grå. Men Hack-Hack är inte rädd för regnet. Han är ute på promenad med sitt paraply. Vad vackert! Regnmolnen skingrar sig och himlen har blivit blå. Regnskuren är över. Hack-Hack, du kan fälla ihop ditt paraply. Åh, Hack-Hack har fått syn på mogna hallon. Plocka några. Du kan inte bära så många på din vinge. Oj, du tappar en. Den kan myran få. Hej, hej. Hopp, hopp har med sig ett paraply. Om man öppnar paraplyet och vänder på det så blir det... en korg för hallonen! Vad många goda, nyttiga bär! Ni kan bära hem dem, skölja dem och äta dem. Hack-Hack, det där är dina fotavtryck. Åh! Smutsigt! Nu måste Uggleungen och Hackspetten tvätta fötterna efter att ha gått på det blöta gräset. Bra gjort, små fåglar. Nu måste de torka fötterna. Paraplyet med hallonen kommer inte in genom dörren. Paraplyet är brett. Men dörren är smal. Varför inte hälla över hallonen i en skål? Var har du dina skålar, Hopp Hopp? Här är en. Tippa försiktigt paraplyet och häll hallonen i skålen. Håll i skålen, Hack-Hack. Hack-Hack torkar också av sina fötter. Skölj hallonen! Häll ur vattnet ur skålen. Ställ hallonen på bordet. Glöm inte att tvätta era vingar, små fåglar. Bra gjort, båda två. Smaklig måltid